Nu gör det. En hoppsté. Jävlar vad jag sprang efter i cykeln. Slängde den i åt er. Jo tack, kolla här. Jag sprang efter hela banan. Och där hör jag att det börjar lukta. Lukta bränd runt hörnet. Vad är det som håller på att ta dig? Sjukt då. Nej. Men trycker man spamma på fyrkant när den här kommer så lever man ju. Mm. Nu måste fortfarande slänga av den. Bör man inte styra den där eller? Nej, han åker omkring. Jävlar! Där är jorden! Jag måste hoppa. Va? Men vad gör du? Fan, jag smalade. Ja, precis. Ja, det är precis min ulti också. Bakom. Den kommer gå. Ja, B. Jag kan säga det small över mig i alla fall. No grappling hook. Bakom dig. Synd. Precis när jag får rulla upp med den där skölden blir jag skjuten i ryggen. Ja, vad sa du då? Åh jävlar, han är. Vad fan var han så jävla nära? Jag hörde han. Det var riktigt sjukt. Ja, vi måste ju ändå Diffused Clan. Den ska vi ju inte vinna en enda gång i veckan. Här har vi den bästa veckan. Det här kan bli spännande. Nej. Man tar ingen CVL nu. Nej, nu har vi en GB. CVL är ju fan spännande. Det är ju nej, jag gillar ju CVL. Ja, jag med. Jag tycker det är hur gott som helst. Jag älskar